Han startade sin mediekarriär i Jönköping. Man kan säga att TV4 Jönköping fick honom att växa. Började på TV4s nyheter. Och under många år satt han där när Lasse Bengtsson valde att sluta på lördagen 2010. Så tog han tag och axlade den stora manteln faktiskt och gick vidare. Mycket sportintresserad, en fantastisk programledare. Fotbollsintresserad, fast man förstår inte riktigt varför han håller på Malmö FF. Här är välkomna dagens gäst Jesper Börjesson. Välkommen. Tack så mycket. Ja. Vilken introduktion. Jag är helt matt. Alltså nu alltså var jag, det kändes rätt helt plötsligt liksom. Om nu Åsa Sjöberg eller någon annan av cheferna på fyran tittar på detta. Alltså är inte jag ett ämne? Kan Peter Gide, kan jag på något ja, sätt? Ja, men lite så är det va? Ja, precis. Ja, men den satt där. Du har det liksom. Ja, visst gjorde den. Ja, men du... Ska vi byta? En fråga till. Ja, en fråga. Ja. Du har ett extremt stort sportintresse. Framförallt fotboll. Framförallt fotboll. Ja. Vad är ditt största fotbollsintresse? Var du med 79 förresten? Det måste jag ju kolla. Alltså, jag blev Malmö FF 1977 eller 76. Jag såg Malmö FF i Svenska Kuppen. Jag bodde i Skåne då. Mm. Och då fick jag se Bosse Larsson spela live. Denna legendar, Malmö-legendar. Och sen dess fick jag hans autograf. Mm. Men sen så slarvade jag bort den i flytten. Sen har jag flyttat till Småland. Men, nej, men det är väl liksom hela... Det är väl hela, jag älskar spelet, det är så vackert på något sätt. Det kan det är, ja men det är som schackpjäser på något sätt. Vilka tror du vinner Allsvenskan nu? Avgörs ju egentligen imorgon kan man säga, ja, eller övermorgon. Precis. Jag tycker det vore väldigt roligt om IFK Norrköping vann. Ja. Men jag tror nog att ur ett Europaperspektiv så är det kanske har kanske AIK och Göteborg större förutsättningar att hävda sig ute i Europa. Mm. Inte lika bra som Malmö då förstås, men. Nej. För som har ju gjort det jättebra, alltså de tre poängen senast var ju fantastiskt. Verkligen. Måste man ju säga. Ja. Vad tycker du om just det? För det jag märker är att man lägger ofta till sådär... Gör inte du det då? Jo, men jag gör det menar jag, när du pratar. Med. Ja, jag fick faktiskt lära mig det efter ett tag att det inte skulle göra så. Men man ska egentligen vara tyst. Så jag försöker sippa sådär ibland, men ibland vill man ju... Så det är det som jag känner lite jobbigt. Så nu när jag sätter mig ska jag försöka vara tyst. Mm. Det blir roligare. Men applåd för Lasse tycker jag. Tack snälla. Tack. Äntligen som programledare. Precis, underbart. Nu har gjort det med. Ja, precis. Nej, men nu ska inte jag börja om då kan man säga. Men jag tycker så här som jag sa innan Lasse, alltså ordet folklig, det förknippar jag verkligen med dig. Du är verkligen så in i själen folklig. Du såg någon bild när du gick av någon buss där och direkt var någon framme och klappade på axeln. Fast och den bilden är från när jag får en egen spårvagn. Ah, ja. Så det är nog därför alla klappar. Okay. Så brukar det ju inte vara när man går upp och står. Alltså folklig, jag tycker folklig är det absolut finaste epitet som finns. För det betyder ju att, alltså för det första så betyder det att man är hemma i folks vardagsrum liksom, med underhållning. Alltså jag kan, en av de finaste så att säga, recensionerna man kan få tycker jag, det är, jag gick igår på Kungsgatan i Stockholm. Och så gick jag upp längs gatan så möter jag en, och jag går och tittar ner så möter jag en blick. Och så alltså kommer ett leende ur det ansiktet. Alltså det är så otroligt fin kritik tycker jag. Och det ligger i folklig. Är du duktig på att besvara den då? Om någon kommer fram till dig eller just det där, leder du tillbaka? Eller väldigt duktig på att besvara en live, men extremt dålig på de 9 miljarder som skickat brev om en autograf och sånt där. Alltså det är jag helt värdelös på tyvärr. Alltså. Men alltså, det var ju faktiskt som musiker, artist du slog igenom och blev känd så att säga. Mm. Och sen så har du då, jag ska inte säga sadlat om, för du var ju här och, sjunger idag så att säga och släpper en skiva. Men det har blivit mer och mer tv och mer den typen av underhållning om man säger så. Varför har det blivit så? Alltså jag är nog den enda på jorden som fortfarande ser mig som musiker och musikant och, liksom, och vill vara det. Alltså det är mitt jobb, det jobbar jag med. Som du hade varit tvungen att välja, då hade du varit musiken då? På en sekund, alltså, det hade liksom aldrig ens varit i närheten. Alltså programlederiet för mig är ett sidoprojekt som tar ganska mycket tid. Och det är liksom, och så har det varit under hela tiden. Och det kan vara det som är en anledning till att det inte är... För mig är det väldigt... Alltså väldigt otvunget att vara programledare. Alltså när jag går in och är programledare så är jag väldigt mycket med själv. Jag gör inte om mig. Dobby framförallt. Alltså Dobby är väldigt mycket med själv i och med att jag skriver allting. De andra är ju mer konceptprogram så att säga som man gör. Men det har bara blivit så på något sätt då, eller? Jag har aldrig... Sten Previn, en gammal alltså legendarisk tv-chef i SVT Göteborg, frågade mig 1987, tror jag. Så sa han, jag ser något i dig, sa han. Alltså jag ser att du har någonting som... Där det finns ett programledarämne i dig. Och jag visste inte ens vad programledare var. Jag visste ju att Ingvar Oldsberg var programledare. Ja, precis. Liksom.
Ja. En som jag vet håller väldigt, väldigt högt, som, både som vän men också som tv-fenomen, det var ju Lasse Brandeby, som tyvärr inte finns med oss längre. Ni var väl goda vänner och så vidare. Vad lärde du av honom? Oj. Alltså vi stod ju på scen mycket ihop. Alltså vi träffades när han gjorde Kurtan. Faktum är, och detta är sann story, när han första gången är Kurt Olsson i en föreställning 1982 som heter När katten är död, heter den. Ja. Och då satt jag i publiken och då ropade Lasse som Kurt upp mig på scenen. Du kan väl komma upp här då, du är ju gatumusikant, och då spelar jag på gatorna i Göteborg. Mm. Och detta är första gången jag träffar Lasse, och då sätter jag mig på scenen och så säger han, spela något, vad kan du? Ja, vad kan du? Ja, jag kan se Malmqvist, säger han. Och det är då vi spelar flickebock i bilen. Så, och detta är, säger Lasse sen, var anledningen till att det blev att Kurtan hade dem här. Så det är lite konstigt och lite... Lasse var en fantastisk kompis. Och vi var så tajta, alltså vi var så nära som man egentligen kan vara en manlig kompis på det sättet. Vi visste allt om varandra. Och sen under hans sista tid, framförallt sista 6 månader, så bodde jag väldigt, väldigt mycket hos honom. Jag var extremt mycket hos honom. Och då lärde man känna ytterligare en bit. Alltså, då blir det så naket så det är nästan inte klokt. Så en av låtarna på plattan var den absolut första jag spelade in. Den låt som vi spelade förut som ett cirkus. Den var den första jag spelade in för skivan. Och den visade jag Lasse och så sa jag, denna är till dig. För det är nämligen så jag tror att det kommer att bli. För då hade vi pratat om döden. Alltså, vi visste vad som skulle hända. Och då sa jag, jag tror att du kommer gå kring där i den här manegen och prata och berätta dina stories på ditt oefterhärmliga sätt och vara så mycket värme som han är. Liksom. Det, eller var då. Eller är för mig är han ju fortfarande. Ja, han finns ju varje dag. En fin låt. Ja, och ännu finare när man hör Kristina Kjellson har skrivit den, ska dessutom sägas. Du, jag tänkte att vi skulle visa en bild nu på en ung Lasse. Vi hade den som en liten teaser innan. Okay. Vet ni vem det här är? Och det var ju kanske just Lasse. Så. Kanske du var lite äldre då när du satt i publiken med Lasse Brandeby där. Men det här var så du började som musiker. Du var gatumusikant och du hade det faktiskt ganska tufft i skolan. Och det var mobbning och sådär. Alltså faktum är att detta är nog 82 någonstans. Ja. Så länge sedan är det. För jag säger att jag har en Levin-tolva där som är den gitarren. Ditt liv är uppbyggt i gitarren. Exakt. Episoden. Nej, jag var, alltså gitarren var en litet hjälpmedel för mig. Det var ganska tufft i en period från 6:an till kanske 9:an där jag var väldigt stökig, alltså i mig själv, men också hade lite problem med liksom, såg väl annorlunda ut, var ganska stor, hade pumpats med kortison som man gjorde på den tiden när någon hade astma, så slängde man i dem 60 liter kortison och då man svällde som en luftballong och jag hade lite problem i skolan med detta, men då blev ju gitarren en kompis liksom som... och framförallt första gången du märker det där liksom, att när någon frågar, Lasse, kan inte du spela gitarr? Och man får det där när allas blickar vänds mot en och helt plötsligt är man totalt i centrum. Mm. Och blir den... Alltså det är någonstans jag blir musiker då, att man får den där... Ja, här kan ingen ta mig. Liksom. Här vet jag allting. Här fixar jag. Men är det bara i den situationen du känner dig säker och kanske nästan lite oövervinnlig? Liksom, för det vet du att du kan då? Eller kan du ha, alltså, jag, är du privat? Är du, har du, med dåligt, eller, jag dåligt är kaxigare på scen än jag är privat. Alltså, om man går ut på krogen eller något så kan man inte bli störd, för det blir absolut inte. Men man kan bli lite mer blyg när folk tittar på en och hejar. Och alla ska oftast hejar jag väldigt mycket folk på mig eller kommer fram och kramas. Och jag älskar det verkligen. Jag har inga problem med det. Men ibland kan man bli lite blygare. Sådär. På scen är jag ju liksom... Jag tar ju för mig väldigt mycket där. Liksom. En grej med dig som jag tycker är att du är väldigt... I alla fall mitt tjock, intryck ska av dig... Du säga nu. Ja, det var roligt. Fruktansvärt. Jag fattar visst inte... Visst hade det varit kul? Jag sa ju det. Vad oväntat det. Men du är faktiskt... Jag tycker du verkar vara väldigt öppen och du verkar inte ha några problem att prata om någonting i princip, så att säga. Alltså, jag vet ju också att du har gått igenom en ganska jobbig skilsmässa just nu. Den är inte jobbig. Den är inte minst jobbig. Den är väldigt jobbig i tidningarna, verkar det som. Så för mig har inte skilsmässan varit så... alltså, den är ju lika jobbig som alla skilsmässor, naturligtvis. Alltså, den människan som skiljer sig från någon som man då beslutat sig att leva ihop med resten av livet, det tror fastän att det är ett uppbrott, och det är ju för alla människor. Men jag menar, det här, alltså, varenda dag när jag går in på de här tidningsställen nu, om man tittar på de här dårtidningarna, så liksom ser man... Nej, men vänta nu. Förra veckan så gick jag in, och då är det ett litet
hjärta så här. Nu är Lasse lycklig, står det. Och så är det en ansikte på mig. Han har träffat någon. Och jag kommer in. Ja, nu, det här skulle bli intressant. Så då öppnar jag. Och då har jag träffat Glenn Hysén, ja, på stan i Göteborg. Ja. Och det kändes liksom, nah, det var inte riktigt det jag ville. Men det, alltså, frågan var egentligen att just det där hur du reagerar, hur du tacklar de grejerna. Då. När man är offentlig och folkkär, som vi sa, så blir det liksom en skilsmässa in your face på något sätt. Mm. Det blir liksom verkligen en allmänhetens, inte angelägenhet, men de kan läsa om dig på löpsedlar och så vidare. När en privat sak blir en stor sak, så att säga, som alla vet om. Mm. Jag försöker hålla mig extremt utanför det. Det jobbiga är ju att varje intervju man säger, så nagelfars, så att säga, orden man säger. Så att jag sa i någon intervju att min dotter har flyttat till Stockholm och jag saknar nog att det är kris för mig nu. Jag får gå till en psykolog, och det står ju denna veckan då att jag ska ligga hos en psykolog för en kris. Kan du inte ge mig en rubrik nu då? Självklart. Ja, kom igen nu. Nej, jag är inte på. Plötsligt blir jag helt... Det kanske blir en rubrik nu förresten. Ja, alltså, det var ju nämligen så att jag hade Claes Malmberg, en annan kompis till dig, på besök här för ett tag sedan. Mm. Han kom ut med en bok och hade där en riktigt saftig historia om dig och Agneta Sjödin och då Klasse såklart. Och när han skulle berätta det handlade och nämligen om att, enligt honom, att ni försökt för henne i säng, så att säga. Mm. Och då blev han lite överraskad. Du får se vad som hände här. Men jag hade ingen aning om att ni hade förhoppningar. Jo, herregud. Det hade du väl inte. Jo, ja, klart vi hade. Vi var ju kompisar. Ja, men det spelar väl ingen roll. KK finns ju inte då, men nu har det kommit nu. Men sen var det, som jag minns det, så var det faktiskt Lasse Kronér som var... Var värst. Var en gentleman. Nej, han var en sån gentleman som sa, Agneta, du får ta min vattensäng, vi sover på sofforna. Sa han så? Han sa så. Nej. Du var väl inte helt nykter, så du kanske inte minns. Men det var väl inte Lasse Kronér? Jo, det var han. Men jag minns. Och det vi inte såg här, det var att när han berättade den här storyn, att ni körde hem henne på en moppe i Göteborg någon blöt kväll någonstans, så kommer hon in. Han visste inte att hon skulle komma. Nej, jag såg det faktiskt denna intervju med Claes. Okej, du har en minut på dig att berätta. Hur gick det till då? Alltså det var, vi sitter på den här moppen, vi åker hem med Agneta och så ska helt plötsligt sitter vi har jättetrevligt. Alltså vi känner ju varandra lite, det är ju Göteborg en ganska liten stad. Hon går på toa och då sitter jag och Claes. Vem ska? Och så bestämmer vi, som vi killar i 23-årsåldern här, va? Testosteron står och sprutar i huvudet. Och så säger jag, vi sätter oss i varsin soffa. Där hon sätter sig, den blir, och då släpper den andra direkt, gentlemannamässigt. Och så kommer hon har ingen aning. Nej, hon har ingen aning. Och Agneta kommer ut från dass och säger hon bara, jag går och lägger mig, kan jag låna er vattensängen? Så är story. Och där satt jag och Claes och tittade på varandra. Sen har vi suttit så och tittat på varandra 30 år sedan dess. Inget mer att säga. Men förhoppningen fanns i alla fall. Ja, absolut. Precis. Lasse, det är bra. Du var ärlig på den punkten också. Ja, absolut. Du, om en liten stund ska du och jag käka mack med Fredrik här. Ja, vad trevligt. Men innan vi går dit i köket ska jag bara tipsa om en liten sak. Jag har nämligen börjat blogga. Jag gillar ju musik, vet du. Oh. Ja, så där skriver jag om lite möten. Vem vet, Lasse kanske hamnar i den där bloggen någon gång. Och i den här veckan så handlade det om den mest förvirrade stunden i Petra Mark Marklunds tv-liv när hon och jag missförstod varandra fullständigt. Ni kan väl ta och titta här på hur det ser ut. Men om du möter någon på stan, så hej september. Nej, jag ska inte. Nej. Vadå? Varför? Förlåt. Vad sa du nu? Va? Så säger du. Vadå för något? Nej, jag undrar. Nu gör jag mig så fattar du din fråga. Jag bara... Jag tror du spelar upp någon sketch för mig. Då tar vi om det. Nej. Om någon skulle kalla, alltså ropa september efter för dig, eller säga hej september eller så, istället för att säga hej Petra, hur reagerar du då? Precis. Vad roligt det blev. Man gör tv. Den är så fantastiskt rolig alltså. Ja, bloggen hittar ni på tv4.se/nyhetsmorgon eller ja, där hittar ni den, säger vi helt enkelt. Visst var det roligt? Ja, fantastiskt. Totalt. Så bra vi använder den i Dobro. Ja, men vad härligt. Ja, jag har sett avtrycket här då. Ni hör ju Zac Brown, tror jag, va? Egentligen. Ja, just Fredrik. Älskar musik, älskar mat. Yes. Och mat och musik är en ganska bra kombination i köket, eller hur? Ja, hur menar du? Jag skojar. Tycker du också det, Lasse? Ja, alltså, fantastiskt. Älskar att alla musiker, att så många musiker oftast är väldigt, väldigt matintresserade. Mm.